Det var en mörk och kylig vårkväll för 200 år sedan. Antverkarna i Rademachers Medjuland skulle gå till klosterkyrkogård för att be för sina fångna kollegor. De passerade Tullgatan och svängde in på Nygatan. Innan de visste dodet av det så hördes det ett skrik bakom dem. Alla vände sig om och såg med fasa att en av deras kollegor hade blivit påkörd av en hästvagn på vägen. Antverkarna sprang för att titta hur det hade gått för deras kollega, som nu låg på bilvägen med ledsen min. Hantverkarna kunde inte rädda sin kollega. Dessa avled sedan av brustna hjärtan på väg till kyrkogården mitt på Nygatan. Det sägs att än idag så promenerade döda hantverkarna på Nygatan med en sorgsen blick på väg till kyrkogården. Ibland kan man höra det gråta och ropa efter sin kollega som blev påkörd den kvällen. Usch! Jag kan inte skrämma upp mig själv nu. Precis innan jag ska få ligga mig. Alltså det måste vara något fel på säkringarna eller något. Det brukar ju inte vara så här direkt. Ja, ja. Klockan är ändå typ 10:30 så att... Vad fan var det där? Kan någon hjälpa mig? Hallå? Vem är du? Thank you.
Förlåt om jag stör, men jag saknar dem så. Var inte rädd. Jag bara saknar dem så mycket. Det stämmer. Jag vill inte störa, men jag saknar dem så. Mona Maj, 1820. Springer du? Mona, var inte rädd. Jag bara saknar dig så mycket. Vad vill du mig? Det stämmer. Lämna mig i fred. Varför då? Jag saknar mina kompisar så. Mona, Maj, 1820. Mona, dina kompisar är döda och du också. Jag är inte död. Jo, det är jag. Jag ser dig inte. Ser du mig inte? Nej, jag ser inte döda människor. Vilket år är det? Vadå, vilket år är det? Nej. 2022. Nej. 1820. Nej, det är 2022 och du är död. Du behöver inse det. Och lämna mig bara i fred. Okej? Okay? Låt mig sova nu. Jag sa ju att jag aldrig skulle lämna dig.